Välkomna till en helt ny video. I dagens video ska vi köra 300 level death run, like och prenumerera. Så kommentera vad ni vill se på kanalen. Så hoppar vi rätt in i videon. Let's go. Let's go, jag kommer dö. Åh, jag vill redan skjuta mig själv i huvudet. Det här blir en rolig video. Ljus, go, gulle, och så kör vi. Let's go. Ljus, go, gulle, och kött. Och sen, jag kommer försöka göra så jag kan gå live här igen. Och sen, vad vill ni se på kanalen? Jag har tröttnat på att lägga ut videos, så ni får skriva. För annars blir det inget roligt slut på det här året. Med slutet på min kanal. Jag vill inte sluta på min kanal. Alla inte lägger ut. Jag har inget att lägga ut. Jag vet inte vad ni vill ha. Men ni får jättegärna skriva in hur det är. Nu finns alla copyright nu. Nej, skit i. Det får vara copyright i sådana fall. Om man dör här. Då har man ju lite. Mamma! Oh, jävlar vad läskigt. Åh! Första var ganska rätt. Nej! Ja, det är där igen, min dosa. Där igen? Alltså, jag har inte snackat om min dosa. Min dosa är lite... Den gör så att den går lite vart den vill. Ursäkta, men varför dämpades min studs typ? Ska den göra det? Ej, no way. Vänta, jag tror jag har en teori här. Det fanns en dörr där uppe. Jag tror säkert man kan gå få slippa någon bana. Kanske. Nej. Paket. Jag bara dött en gång, så gör jag. Eller, skoj, men. Jag bara dött. No way, det där var lite. Jag tänkte att så. Min fin, det var så. Det var så. Jag har dött minst gången jag hörde. Okay. No. Igen! Varför? Åh, nej, det var inte också. De här är jag så sjukt dåliga på. Hoppas det inte blir en lång sån där trapped nu. Nej. De är så sjukt svåra med trapped nu. Okej, yo, listen. I'm alive. Följ mitt nya TikTok.
TikTok-konto. Jag heter Svante Gaming som jag heter på YouTube. Och följ mig på Snap, Svante Gaming on YouTube. Då blir det trevligt. Följ mig, adda mig på Snap. Jag blev inte tagg. Framåt här. No, I'm joke. Ah! Den där fattar inte jag. Okej, det är två levels kvar till level 100. Eller vi kan köra hela den här videon. Inte fan, let's go. Det är mer level än vad man tror. Man tror att... Titta, nu är jag ut level... Nu är jag ut 103. Nej, han tog oss. Den där lille... Hur gör man det där? Det är en fysisk omöjlighet, alltså. Det här var sjukt om där. Åh, oh, no. Men han flyter den i starten sen bara. Dung, dung, gong, dong, ding, dong. Men alltså! Den här känns som en riktig svår. Nej, alltså! Det känns... Okej, snälla så att det är den vägen man ska ta. Alltså, jag gör nog fel, eller va? Kan man sätta hugg jag också? Ska vi se om jag... Okej, man kunde tydligen inte. Där! Alltså, jag tror att det är allting är chill. Okej. Där. Alltså det där är det värsta jag vet. Det där då, där var jag inte smart. Jag lyssnar på honom. Grupptrycker nu. Ibland är grupptrycker bra. Eller grupptrycker. En persons grupptryck. Det där är no way. Close, dude.
jag stod på den, sen åkte jag av. No way. Men nej! Jag stod på den, sen bara glider jag av. Men... Åh, nej, YouTube. Så. Nu tar vi det väldigt lugnt. Nej! Va? Hur, YouTube? Det här är ju sån här svinlätt om man har sån här... Alltså vad? Förlåt för jag skriker i micken, men alltså... Jag är ju sämre än sämst, no cap. Alltså... Hur dålig är inte min gubbe på att hoppa? Den är sämst på jorden! Alltså, jag kan inte ens göra det här uppe. Wow, tack, tack, tack. Oh my god, han är pro player. Åh, oh, tack. Där har vi den. Nästa video. Ha det bra. Ha det bra tills dess. Ska vi se om jag klarar den här. Nej, det är den fel. Så syns vi nästa video. Bye. Like och följ med dig.